Tja, mitt namn är Andreas Modin och varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en ny video. Tjurta! Nej, shoutout till dig Anis, du är en jävla king. Jag tänkte så här, idag ska vi köra en Q&A för att lära känna mig lite mer. Jag har fått en del frågor som jag la upp på Instagram och jag frågelådan, klassiker. Så att jag tänker att vi ska damma igenom lite frågor här och jag kan bara köra en snabb recap vad som händer i livet. Full fart med precis börjat träna Timrå. Fysen där, fystränare. Kul att de har lite förtroende för en och låter mig släppas fri med alla ungdomar. Nej, men det är svinkul. Jag har kört på i en och en halv vecka nu ungefär och jag tycker att det är sjukt roligt. Alltså verkligen genuint sjukt jäkla roligt. Det är verkligen min grej. Jag har inte trott att det skulle vara så kul som jag kanske har trott. Jag vet att träning och sånt är roligt, men nej, genuint från mitt hjärta, ruggigt jävla kul. Och vill ni ha mat och vill ni ha massage så hör ni av er, så fixar vi det. Jag tror vi drar igång lite frågor, för det är det vi ska göra idag. Varför lirar du typ inte paddel? Alla lirar ju paddel typ, jag gör inte det för att jag skulle säkert vara hyfsad på det om jag väl provade. Men jag har ju en typ av fobi för att det ska bli för att när det är odynamiskt i kroppen. Alltså paddel lirar du oftast med bara en hand. Det är lite som tennis, vilket gör att du tränar bara ena sidan av kroppen. Vilket gör att det blir ojämnt i mina armar. Det är jättekonstigt kanske, men det är bara den anledningen. Jag tycker att det är sjukt kul. Och skulle säkert lira liksom som alla andra lirar 3 gånger i veckan om det är så. Men jag klarar inte av när det blir ojämnt. Så därför har jag uteslutit paddel i mitt liv. Jag kan lira någon gång ibland. Till exempel så hade jag av alla personer hade en paddelträning. Jag hamnade i den situationen på ett konstigt sätt. Men där stod jag i alla fall med en tränare. Så vi körde inte match, utan jag fick slå på olika sätt en hel timme. Dagen efter, så när jag bara sitter och bara gör ingenting, så bara känner jag att fan, vad är det som har hänt? Jag har typ träningsverk i handleden och så här, och bara hela axeln så här. Och sen bara kopplar jag, ja, det är för att jag lirar paddel. Varför? Tror du jag mådde bra i vänsterhanden då, eller? När den här är helt frisk och den här är helt öm av, då fick jag panik. Så då fick jag bara ett kvitto, det var ganska nyligen. Så då fick jag ett kvitto på att paddel är inte min grej. En person som du hade velat äta lunch med, helst en, välj en levande och en död. Fan, den kanske man skulle ha förberett sig lite mer på. En levande och en död. Det hade väl varit kul att bara vibea lite med Tim Berg. Vad heter han? Tim Bergling. Avicii. Kanske tråkigt klassiskt svar, men det hade nog varit roligt att bara få bara höra lite grann hur han tänker och sånt. Och en levande som man skulle kunna träffa idag. 100% Jon Olsson. Att jag ens behövde tänka på den där. Jon Olsson hade jag velat suttit och snackat med. Sjukt coolt hade det varit. Vad hade du velat jobba med om du inte körde massage? Alltså det är kul att vara entreprenör, så att på något sätt åt det hållet hade väl varit roligt. Men samtidigt så vet jag ju att har du ingenting du genuint brinner för, då är inte entreprenörskap någonting för dig. För det kommer ju av att du har ett intresse av någonting som du verkligen brinner för. Men det jag vet, men jag hade säkert gjort om jag inte hade haft intresset för massage och matlådor och sånt där. Då hade jag velat vara ambulanssjuksköterska. 100% ambulanssjuksköterska. Det tror jag är. Det är kul att hjälpa folk. Det är kul att hjälpa till inom vården. Det är därför jag har varit undersköterska i snart 5 år. För det går typ inte att sluta, för det är så jävla nice. Men det hade nog varit. Då hade jag nog redan börjat plugga det om jag inte hade haft det här. Något som du hade, som du inte kan, som du hade velat kunna. Något som du inte kan, men som du hade velat kunna. Ja, det är ju sjunga. Sjunga. Jag är inte bra på att sjunga. Jag tycker det är kul att sjunga. Men jag måste, ja, jag kan inte. Så att sjunga hade det varit. Dansa är nog lättare att träna upp. Jag kan ju inte dansa heller, men dansa och sjunga. Favoritmat, enkel, pannkakor, 100%. Känner att jag säger 100% hela tiden, så att vi lugnar oss med det. Favoritfilm, den är svår. Den är sjukt svår, men jag har alltid älskat Iron Man-filmerna med Tony Stark.
Tony Stark. Det är lite som Elon Musk. Alla de tre är sjukt bra. Och sen så, men jag menar, jag tycker om, jag älskar skräckfilmer, jag älskar kärleksfilmer, jag såg här om dagen såg jag If I Stay. Satt jag på, jag tror att det var en lördag. Jag bara, jag är själv, jag har ingenting att göra. Jag slår på If I Stay. Det är en kärleksfilm. Otroligt bra. Otroligt bra. Favoritartist. Louis Capaldi. Även hans låtar som jag jättegärna skulle vilja sjunga. Before you go, was there something I could say to make your heart beat better? If only... Ja, det hade varit roligt. Louis Capaldi. Vad är det du gör i ditt företag? Väldigt konkret. Jag masserar. Jag lagar hälsosamma matlådor. Och jag tränar folk av olika slag. Så jag håller på med träning, massage och mat. Jag fick den här frågan av en kompis för... Så det här är ingen, den här är inte ställd på Instagram. Den här är ställd på ett sms. Jag fick det på ett sms, helt random. Och jag svarade helt random, för jag tycker sånt där är kul. Vad är hälsa för dig? Då skrev jag så här. Då svarade jag så här. Hälsa för mig är att kombinera kroppens behov för ultimat funktion med hänsyn till varje individs personliga psykiska tillfredsställelse. Gråzonen är väldigt, väldigt stor om vad hälsa är, för det är så brett. Och fysisk och psykisk hälsa är så långt ifrån varandra, men ändå inte. Så att, ja, det här området kan man ju spåra iväg hur mycket som helst. Men det är mitt svar. Hälsa för mig att kombinera kroppens behov för ultimat funktion med hänsyn till varje individs personliga psykiska hälsa. Tumme upp på en skrattgubbe gjorde jag på det. Du verkar alltid så glad och nöjd med livet. Vad är dina hemligheter? Ja, visst. Nu ska vi se här. Joe Labero och jag hade för ett år sedan en föreställning som... Nej, jag skojar. Vad jag skön där. Hemligheter, vad är dina... Nej, jag tror så här. Varför jag är... Jag har fått den här frågan typ när jag sökt... Jag har sökt in till Elitsoldaternas hemligheter. Svenska versionen, såklart. Bra med att förtydliga det. Jag vet inte varför. Och där var det en som... En sån typ liknande fråga. Vad är det värsta du har varit med om typ? Och hur tog du dig... Eller den svåraste situationen du har varit i. Och vad tog dig ur den? Och jag har typ ingen. Det är det. Det kanske är mer normalt än vad jag tror. Men jag har ingen. Det går, jag kan inte säga någonting som har varit jobbigt. För att, ja, jag är så glad och nöjd med livet. Och hemligheten till det är nog att jag... Ja, egentligen så länge jag kan minnas alltid är... stolt över mig själv. Jag gör hela tiden saker som gör att jag uppfyller min potential för vad jag klarar av varenda dag. Och det gör att jag hela tiden är nöjd med mig själv och det jag gör. Så att det är nog inte svårare än så. Att jag har ju massa idéer, jag har massa drömmar, jag har massa grejer jag vill göra och för mig. Och jag försöker göra dem. Även om jag inte lyckas så i alla fall försökt. Och det räcker för att skapa den här stoltheten. Och det gör att jag, ja, alltså då blir man lycklig. För att jag vet att jag, oavsett som sagt om jag lyckas eller inte, så har jag i alla fall försökt och jag har provat. Ja, mer kan man ju inte göra. Så att det är väl det någonstans där. Det här är också ett brett ämne, men kort och gott, enkelt förklarat. Jag är sjukt stolt över mig själv och det jag gör varenda dag. Är du rik? Jag antar att det är, vi snackar pengar här. För rik av livet, då är jag miljonär. 100%, nu sa jag det igen. Men då, jag mår väldigt bra så. Och ekonomiskt, nej, det är väl alltid relativt. Allt är ju relativt när det gäller pengar. Det beror på vem man jämför sig med. Jag tycker det är kul med pengar. Jag har sparat undan en del. Och jag såg på Solsidan. Det är där jag har fått lite inspiration därifrån. Det är när Fredde åker fast för... Ska in i finkan för något potentiellt ekobrott. Och så frågar Mickan hur länge han undrar hur länge de kommer att klara sig. Och då säger han så här. I nuvarande konsumtionstakt. 10-15 år. Drar vi ner på allt onyttigt. Ja, då kanske vi klarar oss upp till 20 år.
Alltså så här onödigt resan, shoppande, du vet, lyxkonsumering och sånt där. Och då bara någonstans väckte den idé i mitt, ja okej, det där är så jäkla snyggt och tryggt att säga. Så att jag vill kunna säga kanske inte år, men jag vill kunna börja säga månader. Så att jag började att hur många månader skulle jag klara mig om jag inte hade en inkomst? Det här beror ju såklart på din livssituation, om du har familj, om du mest det, alltså så, om du har mycket utgifter helt enkelt. Du vill ju ha så lite utgifter som möjligt. Och jag menar, är du själv, ja då kanske du kan ligga på mellan 8 och 13, 14 tusen beroende på din boendesituation. Har du familj och så vidare, ja, men då kanske det är att det är upp mot, inte vet jag, 18, 20, 25, ni som har familj, ni vet. Men ur mitt perspektiv då skulle jag vilja säga, för att jag ska kunna överleva, och då tänkte jag bara på mig själv, att jag är själv, så började jag räkna, och jag var väl som mest uppe i 18 månader tror jag. Nu har jag ju, men då jobbade jag ju, fick en och hade en inkomst varje månad. Nu har jag ju inte det på samma sätt efter jag valt att satsa på mitt företag, så jag har ju sparat undan. Men jag var uppe i 18 månader utan att behöva stressa liksom, för då skulle jag gå runt. Men jag tycker ändå att så här, även om jag skulle kunna göra det, så skulle jag ändå få panik av att använda två av de här 18 månaderna för att överleva. Utan då, det går inte, utan det är så här, då det är nästan som man hellre, jag vet inte, man gör vad som helst för att inte ta och spara. Alltså ta generellt, ta pengar av sparkontot. Och det är jag inte ensam om. Det är ångest. Det vill vi inte göra. Men apropå om jag är rik, så där har vi väl en någon typ av definition av vad rik kan vara. Sen tycker jag mer att det är en sån här, har en ekonomisk trygghet. Den formuleringen, den är snyggare. Och ja, det kan jag väl säga att det har jag för tillfället. Nästa fråga. Bryr du dig inte om vad andra tycker när du sjunger och dansar på Insta story? No offense, men sången kanske inte alltid är den bästa. Diggar dock ändå det du gör, så kör på. Men jag har alltid undrat det här. Shoutout till dig som bara slänger en sån fråga. Jag kan säga så här. Nej, det gör jag inte. Jag bryr mig faktiskt väldigt, väldigt lite. Och jag vet att jag inte är den bästa på att sjunga. Tycker ändå att jag dansar bra. Samtidigt så här att om man ska ta min sång kontra till alla andra som håller på med någon typ av sport som inte heller är bra, då är jag bara som en annan. Alltså jag menar, det finns de som lirar fotboll eller hockey i division 3, division 6. Alltså det finns många som lirar, och är de bra på fotboll jämfört med de som är bäst på fotboll? Nej, absolut inte. Då är de ju sämst. Är jag bra på att sjunga jämfört med Sara Larsson? Nej, då är jag också sämst. Men jag tycker att det är kul. Och de som spelar fotboll som inte är bäst i världen tycker också det, att det är kul. Så att jag är ju inte ensam om att vara dålig på det jag tycker är kul, antar jag. Så jag vet att jag inte kan sjunga, att jag sjunger mycket falskt och så här, kanske inte ska sjunga överhuvudtaget. Men jag tycker att det är sjukt kul. Och det väger liksom över att vad folk ska tro. Så nej, jag bryr mig inte. Om jag är rädd för att folk ska tycka att jag är konstig, jag har inte tid att bry mig på det sättet. Om de inte känner mig och vill göra en slutsats att jag är konstig för att jag håller på, för att jag sjunger, då må det vara så. För att jag har annat på mitt dagsschema som ska göras. Favorit quote. Den går runt på Instagram hela tiden. Jag följer bara massa sådana konton. Tom Hardy said, "You know too much och så engelskan då. You know too much psychology." Jag säger på svenska istället. Du vet för mycket psykologi när du inte kan bli arg på människor, för du förstår allas anledning till allt de gör. Let that sink in. Du kan för mycket psykologi när du inte liksom bryr dig eller kan bli arg på människor, för att du förstår allas sidor eller alla människors anledningar för att göra det som de gör eller tycka som de tänker. Den tyckte jag var sjukt bra. Vad är det som är så kul med Formel 1? Det kör ju bara runt, runt, runt. Ja, kära barn, nu ska jag förklara dig vad det är som är bra med Formel 1. Nej, jag tänker inte lägga ner tid på det. Jag kan ta det någon annan gång, men det är så mycket mer än att bara köra runt, runt, runt. Det är strategier, det är taktik, det är... Framförallt så generellt, jag tycker bara det är kul för att jag gillar folk som
är bäst i världen på någonting. Det drivs jag av. Sen tycker jag att det är lite kul med bilar och motorsport och sånt där. För att jag menar, jag skulle inte tycka det är kul att sitta och kolla på när de som är bäst i världen kör dart. Eller typ, jag är inte så intresserad av golf. Det är ju väldigt många. De som är bäst i världen på golf skulle jag inte tycka var askul att stå och titta när de kör sina 18 hål. Så att jag förstår runt tanken. För jag, om jag sätter in det perspektivet i golf, det är så här, ja, vad är det som är så jävla spännande? Jag fattar ju att när det börjar närma, drar ihop sig, så är det i alla sporter, när det börjar gälla, när varenda slag och sånt där blir spännande, då är det klart att det är intressant. Men det handlar väl bara om att man har olika intressen för olika saker, och generellt så är det bara helheten tillsammans. Det är detaljerna som skapar helheten som gör det intressant. Men så är det väl för alla sporter. Så jag har inget konkret svar. Vad har du tjänat som mest under en och samma månad? Det här var en och samma månadslön för ett jävla hårt jobb i vården. Jag fick skatta 22 500 spänn ungefär. 22 500 kronor fick jag skatta. Det är mycket pengar som man förhoppningsvis får ta del av någon gång i livet. Sista frågan. Vad äter du för kosttillskott om du äter några? Jag käkar kreatin i perioder. Jag käkar proteinpulver från tyngre. Det är de två. Det är de två. Vassleprotein och kasinprotein. Det kan sägas som ett långsamt vass. Kasin är ett långsamt protein och vassle är ett snabbt protein. Kasin är till exempel bra till frukost eller kvällsfika, eller ett tjockare eller ett mer stadgigt mellis. Medan vassle är mer så här, okej, jag har tränat, ta en banan, släng i mig lite vassle, good to go. Sen är det lunch om typ, ursäkta, vänta. Coronavirus. För att du sen ska käka lunch om typ 30 minuter efter det. Q&A avslutad. By the way, jag la ju upp på Instagram och alla sociala medier att jag hade blivit fystränare på Timrå. 49 likes på Twitter. Det är nytt rekord. Twitterkungen.